301 är du. Ja. Du var lite snabbare på att släppa in nu, så lite aggressivare i starten. Ja, precis, men man vill ju känna hur han beter sig. Ja. Är lite puls eller? Ja, nu var det lite tryggt. Målet är nått. Ja. Jävligt gött. Ja. Nej, det kändes bra. Men det spann lite i starten. Ja, jag ser det. Men då vet man att det greppar inte så mycket så att det skulle gå sönder. Nej, det är inte. Tappa någon liten isoleringsbit till ja. Den här som ligger under lagsbitarna. Då bara tappa delar här. Var det ligger under lag? Ja. Okej. Okay.